con todo el azor. Tú es mi vida y eso es toda mi aurora. Lo que quiero es amor. Nada de compasión. No, no lo sé si tú. Yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me jugó. Why is his legs bigger than yours? It's not bigger, not that much. Not that much, you know. Ja, då är vi på plats på Kristianstad Arena. Det är dags för herrarnas debut. Tjejerna håller på att spela sin första match. Matilda gjorde sin debut precis. Jag hann inte se klart den, men hon vann sin första match mot Barre. Och Viktor Stjärn står värm upp med Gonzalo Rubio. Ska göra sin debut. Och Simon spelar med den här mannen. Mr. Selingo. Han är en Selingo. Legend. Fysfenomen från Argentina. Oh ja. Han verkar arg då, Simon. Heja klacken. Viktigt med bra stöd i klacken. Vi går över och kollar hur det går för Amanda. Girdo Brito leder tredje set 2-0 mot Martinez och Berra. Tiebreak i första set och sen 6-1 till Amanda. Jag är ju fotograf på de här eventen, så att det är det jag ska göra nu, ta lite bilder. Så filmar vi lite när grabbarna spelar sen. Come on. Kul att vara här. Kristianstad. Ja, det blev vinst för Amanda. Vände, torska tiebreak första set, vände, vann. Nu har jag gått in och kollat på Simon Selingo mot Gonzalo och Viktor Stjärn. Kolla väl lite här. Någon till Selingo. Selingo Vasquez. Good game, huh? Yes. Long. Long game. The first set is very long. Yeah, 1 hour. Luego más. 1 hour and 10 minutes. First set. The first set? Yeah. Säger vi grattis till bubblan. Yeah. Hey. Kort set, första. En timme och 12 minuter. Ja, nej, det var ju... Ja, men alltså, jag fattade långsamt bara. Alltså, jag kunde liksom ta en kaffe mellan bollarna. Det var så. Lobb och så bara... Ja, cranky. Liksom. Och så ser man ju för fan inget heller. Nej. Så man bara... Jag gjorde någon sån riktig bara... Fuck. Men var det svårspelat eller? Ja, jag tycker det. Ja. Men det är också första matchen klockan 9. Alltså, det är inte... Det är man har liksom inte... Man har inte med. The beast. The beast. Wow, eh? The beast. The middle, more close. Yeah.
my language improving now. It's good. Yeah, it's good. I mean, it's difficult for me because when I talk with you, I say you. Yeah. In Spain, it's you. Yeah. And for you, it's it's similar. Yeah. Okay, well, better if we go two on the ball. Yeah. Than zero. Simon, play perfect. Yeah. Mm. Är det allvarligt, doktor? Ja, men det ser ändå okej ut faktiskt. Tror jag kan hantera det. Men man vet aldrig. Hela sponsor. Hela Göteborg. Vad är det här för sponsor? Det här är så här. Säg att man är förkyld. Ja, okay. Och så hittar nya sponsorer. Men är det ingefära typ? Ingefära, äpple, grönkål, spirulina, vetegräs, korngräs och lime. Ja. 70 kronor flaskan. Ange PP10 på stjärn.se. Hur var matchen då? Gick det snabbt eller? Det gick långsamt. Ja, det var så. Ja. Det såg ganska långt, banan så långsamt ut. Men matchen gick fort. Exakt så. Exakt så, det var fan bra sammanfattat. Man vill ta risker, ja. Men man vill inte slå bort sig. Nej, exakt. Och sen så när man inte slår bort sig, då gör man ingen skada. Nej. Då vinner man inga bollar. Och så tar man lite risker och så missar man. Frustrerande. Låter precis som min paddel. Så står man där med två dåliga alternativ. Kolla hur det går med modevisningen som du skulle posta i veckan. Vi har massa nyheter på sajt som måste ut. Modevisning? Han kommer döda mig. Jag kan fan inte göra modevisning. Nej, glöm det alltså. Glöm det. Första matchen avklarad. Boom. Boom. Skönt va? Jävligt skönt. Mm. Bra start på tävlingen. Han var jävligt stabil. Du missar inte en kula ju. Jag missar inte. Jag hade en bra partner. Jämn partner. Hulken. The Hulk. The Hulken. Ja, det var bra. Gött att bocka av första. Vilka har ni nästa? Nu har vi The Warrior. Raul Medina. Han har ju sovit dåligt har vi hört. Så det är bra. Bra boys. Bra spelat Pablo alltså. Good game. Så nära. Grattis Steve. Good mate. Tack Dick. Good game. We're close, yeah. No, but the thing is that, you're never gonna play good. Look, normal time you play very good, but when you play bad you need to suffer like you did. Nu tar jag här, ska vi se vad han äter. Mr. Vasquez. Svintorr pasta. Vad fan är olivolja, mannen? Ge mig italiensk pasta, mannen. Ja, det här är bättre än köttbullarna i Båstad i alla fall. Så, hur många samtal ner på listan tror du han var? Oh, det är en bra fråga. Hur många samtal? De säger att om inte du har tackat ja, de ringt mig. Nej. Sista valet. Alltså. Så får vi säga. Nya smaken. Citrus, clementin. Ja, men jag har smakat den förut. Oj, vad den är
gången. Har det varit bra matcher, boys då? Ja, det tycker jag. Ja. Är ni här imorgon också? Klart. Imorgon. Laddar Simon. Alltid. Vilka möter du nu? Imorgon. Raul Medina och The Warrior, Matty Diaz. Det är fett, det blir kul. The Warrior. Han är full. Han är full. Good luck. Thank you. Good luck. Bolla, tack. Bolla. That's nice. Thank you. Det är min tur då. Jag tror Simon Vasquez och Lingo. Ja, precis. Lingo. Ja, jag tror de vinner. Du hejar på dem eller? Ja. Snyggt. Känns det att vara klar för idag då? Ja, skönt. Så skönt. Gå på spa, massage. Äta. Ja. Fint. Titta hur de vill ha det imorgon. Jag ska bara jinx. Komfortabel seger för Simon i andra matchen. 6-1, 6-4. Nu pågår det en äkta välgörenhetspaddel på centerkorten. Vi vänder oss om. Paddle duck. Inte alla världsstjärnor som hade direkt en minut efter sin match gått in med bollkallarna och spelat paddel. Det har något. Det har något tycker jag. Jävligt fint. Matchen slut. Ja. Hur blev det? 6-4. 6-4, 6-3. 3? Ja. Bra match eller? Jag såg inte slutet. Jag är lite nervös. Ja. Det är som måste match. Vinna eller försvinna match? Vinna eller försvinna. Och... How was the game? Good game. It's good. My partner played so good. He played well. So well. Like, yeah. I play shit. Why? He was nervous. Nervous. Yeah. You know, nervous. We have love 30. Yeah. We don't get the games. Then of course it's 1-2, 2-3, yeah. 3-4. We know that this match was the most important yeah, to us. Yeah, you have to win this one. Yeah. The first match was difficult. But yeah. And we made a good game. Yeah. We lost in the third set. Yeah, yeah. So for this we need a win. Have to win. Yes or yes. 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 Yeah. Man, And you made it. Yeah. Yeah. Finally, but this guy is a fucking machine. He's a machine. You're a machine. No. Yes, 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 yes. I just make it. Lobo and smash. For a group, man, I'm like. Ow. Ow. Jo, finans oskulden avklarad. Ja, exakt. Come on! Börja med torsk. Ja, ja. Det vet man ju hur det känns. Plats i Kristianstad Arena. Berätta lite grann hur spelet har varit idag och vem du spelar med. Nej, men det har varit bra. Jag... Oj, detta. Vad bra. Du får börja om, Simon. Hur har spelet varit här idag i Kristianstad Arena? Det har varit bra. En och annan får vi väl ta sen, va? När spelar vi imorgon? 10:45, då hinner man in. Då hinner man in. Oh, ready I was for, missing. Ready for semi? I'm gonna get it. No. ready for tomorrow. I wish I can help a little bit more with that. Patricio.
little bit more winner. For, you play good, no? Well, I was playing a little bit the worst this afternoon, but tomorrow we wish. It's so short. Tomorrow we wish to play better. No, we very good atmosphere here. Feels good, yeah. I think tomorrow is going to be full. Hopefully there's going to be more people tomorrow. Not full, but lots of. So semi-final against the winner here. Winner here, okay. So let's see. So let's see. Looking forward now to for the dinner. Dinner and beer for me. I'm beer for you. Thank you, everyone. Perfecta mujer, de la cabeza a los pies, tú pasas de mi nivel. Det är klart att den ska gå till 3-set, va? Ja. Jag vet inte vilka som vinner. Jag vill dricka bärs. Amarte es mi maña. Que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen. Como un color entre los grises. Yo nunca te fallé. Tú no. Kom igen nu Robert. Jobba då för fan. Heja på svenskan alltså. Jobbar vi. Ja, vi lämnar dag ett. Det verkar som att de får bryta matchen för att han har någon nerv som spökar i armen. Så vi får se vem de får möta i semin imorgon, Janga Svindal. Men största sannolikt blir det Stjärn och Rubio. Det är kul för dem. Lång dag, trött axel, trött arm. Dåligt fokus. Ses imorgon. Sovit gott. Han har sovit gott. En timme extra. Det kändes fan inte. Nu ställer man ju tillbaka utemöblerna. Jag vaknade ändå vid 7:30 där och så här. Och hoppas att klockan inte har ställts om. Ja, exakt. Gick in på fröken nu och så bara, fan, 7:30. Den här skiten. Och så går solen ner 16:30 idag. Fan. I paddelhallarna. I paddelhallarna så skiner solen aldrig. Solen aldrig ner. Det är lite skakigt här för jag har 12 väskor. Vi går till bilen. Så. Du ska ju gå till final nu. Ska jag det? Ja. Okej då. In och tvåla till Vindal Youngers nu. Det är Rubio som ska till final, inte Stjärna. Jo. De är inte omöjliga. Vi går in. Nej. Varför finns det liksom ingen sån här players VIP backdoor lounge? Finns säkert, det är bara att inte vi vet om det. Så ja. Fan vad gött, seger. Det första man möts av är kaffe också. En som är upp. Min bana. Se om kurven sitter. Hej man. Den är bra. Bra så. Det blir fett. Då måste jag rigga upp. Simon ska alltså möta Pablo. Stjärn möter alltså Vindal. Qué pena que esto se volvió una condena. Pero eso no me frena. Que fueras a hell. Rosa. Really? Really? Yes. We made it. Story, exactly. Damn. Are you excited for the game? I'm late, like always. Let's go. Ja, det börjar bli dags för kusinkampen. Fredrik, vad tror du om den? Jag tror faktiskt att den större av kusinerna tar detta. Den större till ranking eller till längd? Precis, det var den jag ville komma fram till. Tror vi på en 3-setare då? Japp, ja, definitivt. Vad säger du? Håller med fullt ut. Håller med. 3-set och du tror att Pablo drar den längsta. Då hejar jag på Simon då. Då har vi varsin. Ja. Igår skålar vi hotshots, idag skålar vi med... Vänta, han kommer. Ja, just det. Nya smaken, jag kör passion. Jag är en sån gammal hedlig. Leder för matchtröja idag då, Simon? Haha, sluta filma nu, mannen. Lycka till, kompis. Tack, man.
Simonen. Lycka till Pablo. Tackar. Har du lite svettig till och med? Det är bra uppvärmning. What do you mean? Vem hejar du på i den här matchen då? Chelingo och Simo. Chelingo och Simo. Okej, okay. Team Bandana. Ja, vi har en video review här. Vi ser. Jag tror att den är helt omöjlig att bedöma. Second time. The ball is okay. Kul för Stjärn, lyckades ta första set. Tyvärr så fick Rubio bryta på grund av skada i axeln. Torsk andra set 0-6. Kände känningar redan i början, sa han. Och, så de fick bryta i tredje set när de låg under. Men det var en bra match. Stjärn och Rubio gör en riktigt bra första set. Nu har Simon möjlighet att serva hem det, så vi ska gå in och kolla den matchen. Vi får inte returnera på Simons meckanvolley. Den är så tung där. Och banan studsar lite fel, du vet. Skitsvårt att tajma den. Nej, men det som Simon säger, det är svårt att möta. Träning är mycket tillsammans. Blue winter and summer. What's the difference? Try like this. Okay. I'm gonna handle the camera. Like a pro. Oof. Yes? Tell me, it's soft now? Now try the summer version. This is harder. Much harder. So this is for me. Yeah. Okay. Bye bye. Have a nice day. How to eat like a fat pro. Do the best. El móvil y la lámpara. Inte ett jävla skit. Dags för final. Vad bettar ni då, grabbar? Ja, du tror Vindahl? Vindahl också. Vi tror Vindahl. Och jag vill Simon. Jag stöttar dig, Simon. Fuck dem. Du knyter dem hårt. Mm. Jag ska till Spanien imorgon. Nej, vad kul. Kan du spanska då? Ja, det kan hända. Vem hejar du på? Simon. Ja. Bra. Eller... Simon och Chelingo.
invasor. Tú es mi vida y sos toda mi aurora. Que te quise amar, pero la inmadurez me la yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad sería chimba demostrarte quién yo soy, bebé. Si a ti pasara me dijo la tristeza, viera replay, cambiaría por ti. Porque te amo, baby. Es que el corazón no entiende por qué hace tanto dolor. Fueron errores que te marcan y cantarán a grito la canción. Qué pena que esto se volvió una condena, pero eso no me frena. Que te quise amar, solo una oportunidad. For me. For you. Thank you. Varför ser det ut som att du har ett akvarium här? Det här är min huskul. Fick du mojitos innan match? Ja, det är ju ett stämning, det hör ni. Let's go. Vamos, yes. Vamos. Ja, det blev ju en annorlunda final än vad man trodde. Jag trodde det skulle bli lite mer kamp. Första set var ju helt galet bra. Simon och Selingo spelade bättre än Janga Svindal. Och sen andra set så kändes det som att Lindahl aldrig kom in i det. Jag tror att han inte orkade fokusera på matchen för att kunna komma in i det som krävdes. Bra final, va? Det var kul. Och jag fick en present. Selingos bandana. Svettig och jävlig är den. Adidas, ni får överseende. Jag kommer att spela med den. Jag bryr mig inte. Nu, damfinal. Que tenía tu compañía, desperté y no era como antes. Que los errores de mi vida nunca fueron culpa mía. Y el destino quiso traicionarme, pero me di cuenta demasiado tarde. Que por esas vainas de hacerte sufrir, en mis pesadillas dejarte ir, yeah, yeah. Pena. Very well played. Congratulations. Ytterligare en vinst. Det ska jag. Grattis. Tack. Grattis. Hur känns det? Mojiton funkar? Ja, jävlar vad bra. Men ja, det var kul. Vad bra. Kul att vinna igen. Stjärna är du. Tack. Du, vad ska de inte glömma att göra? Likea. Kommentera och prenumerera. Gör som Amanda. Att utnyttja mig för det. Gå hem. Tack för att du har kollat. Amanda vann igen. Och vi ses på nästa. Ciao!